Välkomna till Tower Defense på... Var det CubeCraft var på? Ja. Ja, coolt. Det kommer gå monster. Mm. Så det ser sjuk förresten. Det är därför han låter som en gammal stucken gris. Ja. Ja, okej. de ska inte gå in i vår stråle. Eller kommer de ut från strålen? Frågan. Eller de kanske kommer ut i huset. Eller ska de in i huset? Ja, de kommer ut i strålen. Okej, ja det gör de, ja. Och så ska de till våra slott där borta. Så nu har de byggt upp här lite towers. Ja. Och det gör man genom att man högerklickar med svärdet. Och sätter upp till exempel då Archer Tower. Och så ska vi uppgradera, sådär. Sen, nu tickar ju pengarna upp. Men jag undrar om man får mer pengar när man dödar folk. Ja du, det är ju frågan. Sen när man har samlat upp jättemycket pengar, då kan man skicka ut zombies till de andra. Till andra laget som är, vart fan är deras stråle? Mm. De är, ja, det vet jag inte. Nej. De är säkert inte ens i närheten. Nej, kanske inte. Jag skulle vilja se när jag skickar ut alla. Jag tänkte ifrån över berget bara. Ja, exakt. Det vore kul att se när du klickar och sen mörsar ut zombies där. Who is saving for Giant? Kan vi göra sånt också? Okej. Okay. Titta här, Giant. Ja, där. 1500 XP. Är det på Summon Troops, eller? Ja, på den sista. Ah, där är Giants, 1500. Och sen Spider, Creeper. Aha. Och hur får man XP då? När man mördar folk? Jag vet inte. Jag vet inte hur man får XP. Nej, kanske när man slår dem själv. Jag funderade på det, men det... Jag vet inte hur man gör. How do I get XP? Fråga lite. Meteor shower. Upgrade gold mine kan man göra. Mob farm. Longbow 2000 coins. Stone sword. Men upgrade gold mine. Kunde man köpa svärd? Ja, precis på den här bricken. Jaha. Men alltså upgrade gold mine, då kanske man får mer pengar hela tiden. Nu kommer spindlar. They kill them. Jaha, när du summonerar saker och de dör så får du XP till. Jaha, okej. Okay. Ska vi skicka samtidigt? Bara för att det är roligt. Ja, det kan vi göra. Vi måste bara döda de här osynliga spindlarna som springer här. De har inget torn på sig. Jaha, torna tar inte dem. Jag vet inte. Jag tror inte det. Mörda! Kanske man... Skulle ha ett bra svärd ändå då? Ja, exakt. Vi tar en Mage Tower här. Får vi se om de sätter eld på den. Nej, de är osynliga. Ja. Det är någon... Jo, men jag sköt ju visst på dem. De börjar brinna det. Brinnade. De brinnade. Skynda! Nu har men ingen coins. Det är så här att de verkar inte bli skjutna, men de... Oh, shit! Nu börjar de... Fasen vad nära de är. Nu är det tajt! Jag vet inte om jag träffar dem ens. Jo då. Där! Och så sista! Åh, herregud vad nära. Fan, vi räddar hela laget! De andra suger ju! Ja, jag tror det. Här har man som bara står stilla. Ja, det gjorde han, ja. Nu skickar jag iväg mina. Ja, vänta. Har du 12, eller? Ja. Ja, nu kör vi då. Plupp! Kan man skicka igen? Borde man kunna? Ja, det kan man. Ja, då skickar vi skitmycket nu då. Nej, jag fick inte. Ja, 6 sekunder. Ja. 6, 5, 4. Jag pepprar! 1. Noll, nu! Sending the troops! Ja, just det. Nu kommer XP. Åh, jäklar vad det var osynliga spindlar här. Nej! Ugh! Jag kör Archer Tower. Dra dit en sån här som gjorde så att de brann. Ja, gör det. Så man kan se dem. Fast man ser ju livet ändå. Jag pepprar! Goddammit! Oj, 2000 spänn för ett stensvärd. Ja, precis. Det här kan bli tufft. Ja. Ja, den där elden tog väldigt bra. More towers! Ja, den gör väl det? Då brinner de upp lite i taget. Ja. Sådär, ja. Nu, ja, det kommer fler här. Aha. Fan vad de skickar. Nu har vi, ja. Jag har 120 XP. Ja, jag med. Ska vi... Kan jag man skicka iväg någonting? Här. Ja, man kan inte skicka iväg... Jo, spider kan man skicka. Cave spider... Nej, vi kör mer zombies. Jag har...
Jag har inte låst upp det. Jaha, man måste klicka där, ja. Ja, just det. Ja, jag kör spider här då. Ja, jag kör också spider. Jag kör 12 spiders. Ah, spiders can only be seen by mage and ice towers. Aha! Står det. Då bygger vi mer ice towers här. Det var ju lite smidigt. Ja, ta mer. Här kommer creepers. Okej. Okay. Ska man ha typ bomber till dem, eller? Ja, det börjar med bomber direkt där de spånar. Så att då borde de ha dött av det. Ja. De är säkert immuna mot bomber. De är verkligen immuna mot våra svärd. Eller? Jag vet. Eller är det den här 1.9-grejen som man inte får peppra? Alltså, är det den? Ja, det tänkte det? Inte jag på. Nej, jag glömde bort också. Nej, men du, nu tar de ju vårat skit här. Ja, det här... Ja, det, vi verkar inte göra skada på dem. Nej. Där... Hur mycket... Där sprängde samma. Nja, den där... Nu dog han. Okej. Okay. det gick ner en och en halv. Mer, en och en halv plupp. Mer creepers. Vilken är det där? Det är 200 XP. Men... Archery. Jag såg ju att de sköt på den i alla fall. Okej. Okay. Nu skickar jag iväg spindlar till dem. Ja, gör det. Det såg ut som att Archery sköt på dem i alla fall. Ja. För jag drar på två torn här. Kja, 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 ja, de brinner ju åtminstone. Ja, jag skulle nog vilja ha ett bättre svärd på det här. Ja. Hur går det? Jag vet inte! Jag pepprar. Jag är fullt där. Castle Guard. Ja, det var de som sköt. Där fick vi det. Det var inte Archery Tower, det var Castle Guard. Vi har inte blivit av med så mycket liv på det här än, så det är ganska lugna puckar än så länge. 250 har nu. Nu kan jag skicka iväg creepers. Ja, jag med. Nu skickar jag en creeper. Fan, 300 spänn kostar de. Ja, du. Så jag kör iväg lite zombies här igen. Ja. Precis. Så man får lite mer XP. Man kanske får mer XP. Ja, det får man ju. Där XP reward 10 får man på spindlarna. Kan jag ta sådana istället? 10 och det var 5, ja. Ja. Ja, just det. Creeper, man får 40 på den. Så det... Man tjänar mer på att skicka med creeper till slut. Ja, precis. Nu börjar vi få torn överallt här i alla fall. Ja, mer explosiva torn tror jag på den här. Ja, men de skickar nästan bara sådana som inte de tar. Ja. Det verkar inte som att de tar på creepers i alla fall. Nej. Nej, för det är massa torn på vägarna som inte skjuter. Ja, precis. Gör den som slår på det här också? Ja, det var det. Du har en som står och tittar på det i alla fall. Ja, det var ju bra. Så där. Här kommer det till. Yes, för det här är ju massor med torn här. Ja. Men om man sätter upp lite typ kanontorn här då. Artillery tower. Ja. De var asbra mot zombies som tog typ artillery tower. Allihopa. Ja. Vad står det på creepern? lots of health, regeneration, slow movement har den. Regeneration, då är det ju jättebra med mycket eller jag vet inte, med många eldtorn för det gör väl inte mer skada för att det är många? Nej. Bör det inte göra. Ja, jag kör väl lite spindlar. Ja, jag skickar iväg också. Spindlar. Och så skickar jag en... Nej, freezing behöver jag inte än. Upgrade goldmine 200 exp. Ska jag ta den? Ja, jag tar den. Får vi se vad som händer. Goldmine? Ja, jag antar att man får mer pengar då kanske. Ja. Var fick man pengarna ifrån? Jo, när sakerna dog, så var det. Ja, det måste vara det. Eller också tickar det bara på hela tiden. Ja. Oj, nu kommer det. Oj, nu vart det teleporterat. Kommer du ha flög över den? Ja, det jag kanske gjorde det. Ja, det kommer jättemånga creepers! Ja, och det kommer lika många till. Oh, Jesus! Väggen här. Det här är bra, vet du. Ja. Jag vet inte vad det är som tar på dem. Det verkar vara ganska bra med...
med TNT. Ja, de kanske slår på dem, eller slår. Tar. Ja. Skjuter. Spend exp on gold mine and sword upgrades available at the castle. Okej? Okay? At the castle? Får jag gå hit till castle och sen typ... Hände? Jaha, man kan högklicka på castlet. Men det är ju som att man klickar på bricken. Castle Bazaar. Jaha. Ja, jag behöver skicka mer grejer i alla fall. Jag tar... Ja. Okej. Undrar hur det går för de andra. Där skulle jag vilja veta hur vi ligger till. Jo, precis. Då skickar jag 5 creepers på dem. Jag skulle behöva coins. Jag kan inte bygga någonting. Jag får bara stå och vänta. Här är deras, ja. Det är över vägen bara. Där är deras slott. Ska se på mina creepers. Kan man flyga bort dit? Nej. Ja, jo. Jag är där nu och tittar på deras creepers. De har problem! Nej, det har de inte alls det. Men de pepprar som vi gjorde. Ja, nu. Här är deras, ja. Mm. Och de har alla torn typ i början. De har inte så många torn. Nej, de har ju inte det. Undrar om de har jättemycket coins så alltså de kan köpa en jäkla massa... Jag tror, ja, precis. Jag tror de satsar på det. Ja. Ta mer... Ja, vi har jättemycket defens men ingen offense. Nej. För jag vill ju skicka ut... Jag vill ju skicka ut 12 creepers. Ja, ja. Samtidigt som du gör det. Exakt. Nu har jag 190 exp. 190. Som jag skickar ut lite mer cave. Ja, jag har 430 men jag har ju inte... Jag har inte råd att skicka ut, för creepers kostar 300 styck. Okej. Så att det blir... Att om jag skickar ut 12 cave spiders, då får jag det. Ja, det borde du göra. Kunde jag göra. Det stod att det kostar 4 och 8, eller vad det var, för att skicka ut fullt med creepers. Ja, ja, ja. Det var lite dyrt. 230 x på jag nu. Nu tickar det upp där, ja. Så, vad är det vi samlar till? Vi ska... Pig zombie, fast with more health. Det låter ju bra. Det låter bra. 160 coins. Silverfish, flying entity. Den flyger. Endermite, flying entity, more health, fire protection. Jag skickar iväg 2 grisar. Lace. Det kommer ju att sluta med en giant. Ja, ja. Har jag en känsla av. Du kan skicka ut skeletons. Fast man borde ju spara till... Till Gianten, just det. Lots of health, decent lot of damage. Ja, kunde man hoppa över? Jag klickar på alla på... Jo, jag antar efter det. Varann. Ja. Slurp! Nu kom... Åh, oh, jävlar vad det kom pigments och skit här. Jaha, det skickar jag till dem. Fast det... Nej, det är oss du kollar. Ja, det är det. Ja, jag hoppas det. Ja, de dog ganska lätt. De är döda. Hopp. Tar vi... Ta Mage Tower här. Jag har bara 10 XP. Ja, jag har 80. Jag glömmer bort den egentligen. Ja, vad fan, du får skicka ut zombies. Ja, precis. Man måste skicka ut hela tiden. Ja. 10. 125. Fan, man får ganska bra för zombies ändå. Ja, det gick rätt så fort. Ja. Alla ska ju samla till Giant. Ja, precis. Men det kommer inte funka. De blir ju mörsade här i början. Ja. Det går att klämma in nu ett litet torn här. Jag drar dit en till. Jag ska flyga och titta på vad de gör för någonting. Jag ska titta när det kommer. Oj, nu kommer det endermites här. Jaha, då kommer jag slåss. Och spindlar. Och de flyger. Oj, nu kör de hela artilleriet här. Ja, verkligen. Peppra! De var inte så... kraftiga de här. Nej. Men de var... De får ju skitmycket XP och skit för det här. Uja. Oj, nu vart jag teleporterad igen. Ja, jaha. Vad är det jag gör? När jag flög över berget förut, då blev jag teleporterad. Ja, jag... Det är det jag kommer över kanten här, där du är, rakt framför dig. Jaha, okej. Okay. Den här lilla vägen... Nej, nu flög jag igen. Ja, jag med. Det är störande. Vad är det där? Fan vad de skickar grejer! Ja, vi borde också göra det snart. Skypa dem eller? Nu har jag 185 exp här, nu skickar vi... Ja, tänk hur mycket de har. Tar spiders här, det blir skitbra. De så. Har ju hur mycket som helst. Ja, ja, visst. Men det är fortfarande inget problem, de har ju... Det är inte så många som har kommit in än.
Nej, men snart har vi ju så här 4 giants här samtidigt. Ja. Har en känsla av. Armageddon starts in 5 minutes. Okej. Okay. Det blir perfekt det. Ja, det blir nice. fortsätt att skicka saker. Ja, jag tar Cavus Spiderus. Vi får väl pengar när det dör saker här, men de får XP. Ja. Och då kan man inte stå på... Jo, man kan stå på vägen. Jag blev också teleporterad. Ja, det verkar vara just här någonstans där jag inte får gå över. Ja. Ja. Där jag inte får gå över. Vad tar vi nu då? Vi tar... Skeletonas tar vi. 3, 4, 5, 6, 7. Vad gjorde de för något? Send in the troops! Revives upon death. Okej. Okay. Health 300, speed normal. Tower of vulnerability, Quake, Mage och Zeus Tower. Mhm. Varför skickar inte de sånt? Eller sparar de till? De sparar nog. Ja, de skickar ut de här enkla och sen sparar de till. Ja. För de vet ju, det här är vår första gång, men de vet ju. Ja, det känner de ju till. Ja, de sitter och spelar här jämt. Sen gammalt. Ja, exakt. Ah, sen var det vad dyrt allting var att skicka. Ja, men jag har snart 500 spänn här. Kan jag skicka... Jag har ju inga pengar. Ska jag ta Blaze kanske? Flying Entity, lots of health. Eller ska man spara till 1500 exp? Det gör jag fan. Hur mycket hade du? Jag har 655 nu. Ja... Ja, jag måste nästan spara, för jag har inte råd att skicka ut några. Nej, de kommer jag råd med den här som helst nu. Ja, de borde ha det. Men ja. Vad kostar det att skicka ut en giant då? Ja, det vet jag ju inte. Det kanske är skitdyrt. Ja. Tänkte jag inte ens på. Vi behöver döda deras för att ha råd att skicka ut en giant. Ja. Om det inte går på tid. Det här med pengarna. Så. Ja. Har du uppgraderat Goldmine? Nej. Vad var det? På... man får mer pengar. Alltså. Ja, det måste vara det. 15 coins per second. Det kostar 500 XP. Jag vet inte fan ifall jag vill göra. Ja, jag tog den. Du tog den, ja. Ja. Jag tog den första i alla fall, men... Ja, jag tog två. Och ja. Sen finns den tredje, 1500 XP, 25 coins i sekunden. 300 coins för Creeper, 36, 900, ja, skickar du 3 Creepers då? Det är mest coins som jag hade problem med. Ja. Vad är det där minus 1, minus 2? Ser du också det där? Jag tror det är bara för att det ska vara mellanrum och att vi ska ha... Ja, så kan det ju vara, ja. Cubecraft. Precis. Ja just det var ju Armageddon snart. Ja, 5 minuter stod det för några minuter sedan. Ja, precis. Då kanske det bara flyger in monster. Ja, vad händer då? Det blir lite intressant. Det där med goldminen skulle man ha gjort för länge sedan. Ja, men det här ska man kunna lära sig. Det här... Ja, det tror jag. Det är det de här har gjort. Ja, de verkar ha, alltså de kan ju, de skickar ju, de verkar som att de skickar samtidigt allihopa. I det andra laget, det kommer så många på en gång. Ja. Det är ju fler än 12. Får jag någonting när jag, ja, XP reward 40 får jag när jag skickar iväg Creepers. Nu har jag 865 XP. Så jag är snart på nice. Gianten. Ja. Jag skickar de sådana här Endermites här. Men vad händer med våra torn, de skjuter inte, eller? Jag tror inte de skjuter Endermitesen. Nej, okej. Okay. Ja, något torn skjuter de säkert. Jag ser att stensvärde var så jäkla dyrt. Ja, precis. Det var 2000 spänn. Ja. Men. Fast det kan ju vara värt det om man ska döda Giants. Ja. Det är nog också något man får köpa i början, tror jag. Ja. För att det ska hinna bli värt det. De där 5 minuterna måste ju ha gått snart. Ja, alldeles. 10 sekunder står det ju. Ja, det gör det. Ja, precis.
det missade jag. Och hopp, då ska vi se vad som händer nu då. 3, 2, 1. Armageddon! Build ice towers to slow down enemies. As the game continues to draw, something happens. Castle health has been reduced and guards disabled. Guards? Okej, vad är guards? Vid slottet kanske. Ja, de kan det ju vara. Om det fanns några där. Ja, det gjorde det. Ja, fan vad jag blir teleporterad hela tiden. Det går inte att bygga torn där borta. Ja, då ska man alltså ha såna istorn jämte andra torn så de hinner ta mer skada. Ja, man kör alla istorn först och sen spränger man sprängtorn. Ja, precis. Jag trodde de gjorde någon typ av isskada. Men det är fortfarande inte särskilt svårt. Nej, vad vart det för skillnad egentligen här? Förutom att det vart natt. Ja, våra slott har mindre liv, va? Eller? Aha! Var det så det var? Var det blixtrar? Ja. Det är dunnar. Blixtrar? Det blir is! Jävlar, det är de snabba här, va? Jag vet inte. Eller långsamma. Var det de som fick ut det säkert? Oj. Oj, nu... Vad händer? Gick torna sönder? Nej, de skjuter väl på grisarna? Nej, ett torn gick sönder. Jaha! Okej, trevligt! Ja. Då. Det här kan bli intressant. Om torna kan gå sönder. Jag har 1000 XP nu, om jag bara kämpar lite mer med... Nu skickar jag ut här. 1, 2, 3. Ta mer creepers. GG, okej. Wow! Warm... Vann vi? Red team off! Vi vann! Eller? Är vi blå? Nej, vi är röda. Vi är röda? Ja, vi är rödstråle. Vi vann! Hur kunde vi... Vi var ju skitdåliga, kändes det som. Jag tyckte de andra var jättebra. Det kändes som vi fick stryk i alla fall. Ja, ja. Ja, men då så. Om ni gillar det här så får ni jättegärna tumma upp videon. Ja, absolut. För då... Det här känner jag att jag skulle kunna köra fler gånger när man, oh! när man vet hur det funkar så man kan köra rätt från början. Ja, exakt. Men då är det 12 i varje lag. Nej, 6 i varje lag, va? Var det 6? Ja, det kanske var. Jag tror det. Ah, ja. Jo, det måste det vara. Vi kommer ses i vanlig något helt annat. Det blir väl GTA, eller? Ja. Det är precis vad det blir då. Ja, men det låter! Ja, det var lätt mycket här. Ja, vi ses i vanlig. Hej då! Bye, bye. Jaha, du gömde det där bakom dig.